Lektion 1. Lunchplaner. Jag börjar bli hungrig. Vad tycker du att vi ska äta till lunch? Vad sägs om smörgåsar? De är snabba och enkla att göra. Det låter som en plan. Jag kan göra några läckra skinka och ostsmörgåsar. Jättebra. Jag ska förbereda några kalkon och avokadosmörgåsar. Jag älskar avokado. Jag tar också med lite chips till smörgåsarna. Perfekt. Och jag tar med lite fruktsallad för ett hälsosamt alternativ. Definitivt. Vi behöver något uppfriskande. Kan inte vänta med att gräva in. Jag också. Jag packar allt i en picknickkorg, så vi kan njuta av vår lunch ute. Det är en fantastisk idé. Att äta i naturen kommer att göra måltiden ännu roligare. Jag håller med. Det är alltid trevligt att ha en förändring av landskapet medan man äter en måltid. Absolut. Jag tar med en filt för oss att sitta på. Det är omtänksamt av dig. Det kommer att göra vår picknick ännu mysigare. Jag är glad att du tycker det. Jag vill att vår lunch ska vara speciell. Jag uppskattar din ansträngning. Det kommer att bli en fantastisk lunch. Jag är upphetsad. Det kommer att bli en bra paus från vår vanliga rutin. Verkligen. Ibland kan en enkel måltid utomhus göra stor skillnad. Jag kunde inte hålla med mer. Det är de små sakerna som ger oss glädje. Absolut. Jag tror att denna lunch kommer att vara en av de små sakerna. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli en minnesvärd lunch. Definitivt. God mat och gott sällskap. Vad mer kan vi begära? Du har rätt. Jag är tacksam för stunder som dessa. Jag också. Låt oss få ut det mesta av vår lunchps. Absolut. Jag tar med några drinkar också, för att skåla till en underbar måltid. Lektion 2. Flytta till en ny plats. Att flytta till en ny plats kan vara spännande, men det finns så mycket att packa upp. Jag förstår. Om du behöver hjälp, känn dig fri att fråga. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt erbjudande. Jag har många lådor att gå igenom. Inga problem alls. Jag har flyttat flera gånger, så jag vet hur överväldigande det kan vara. Det är lugnande. Det är första gången jag flyttar, och jag vet inte var jag ska börja. Oroa dig inte. Jag kan ge dig några tips om hur du underlättar processen. Det skulle vara fantastiskt. Jag är i alla öron. Först, prioritera det väsentliga. Packa upp lådorna med saker du behöver direkt. Det är vettigt. Jag börjar med kök- och badrumsartiklar då. Perfekt. När du har packat upp det väsentliga kan du ta dig tid med resten. Det tar bort lite tryck. Jag kände mig överväldigad av alla lådor. Det är naturligt att känna så, men kom ihåg att ta pauser och tempo själv.
Goda råd. Jag ska se till att vila och ladda när det behövs. Märk också dina lådor tydligt. Det kommer att göra det mycket lättare att hitta saker senare. Det är ett bra förslag. Jag ska få några markörer och etiketter för att börja märka lådorna. Utmärkt. Det kommer att spara mycket tid och frustration på lång sikt. Jag uppskattar din hjälp. Att flytta skulle vara mycket mer utmanande utan din vägledning. Det är ett nöje att hjälpa dig. Att flytta kan vara ett lagarbete. Du har rätt. Att ha någon att ge en hand gör stor skillnad. Definitivt. Och tveka inte att be om hjälp från vänner eller familj om det behövs. Jag kommer att ha det i åtanke. Skönt att veta att jag har stöd. Absolut. Att flytta är en stor uppgift, men med lite hjälp blir det mer hanterbart. Jag börjar känna mig mer positiv till hela processen. Det är fantastiskt att höra. Kom ihåg att det är en ny start i ett nytt utrymme. Du har rätt. Jag är sugen på att förvandla detta hus till ett hem. Jag tvivlar inte på att du kommer att göra det. Njut av processen och gör den till din egen. Tack, Anna. Dina uppmuntrande ord betyder mycket för mig. Du är välkommen, John. Kom ihåg att jag är här om du behöver hjälp på vägen. Jag kommer inte att tveka att nå ut. Tack än en gång för ditt stöd, Anna. Det är mitt nöje. Lycka till med att packa upp och bosätta sig. Jag ska göra mitt bästa. Tack, Anna. Lektion 3. Laddning och tålamod. Batteriet i telefonen är lågt. Jag måste ladda den. Det är viktigt. Även om tålamod är nyckeln när du väntar på att den ska vara fulladdad. Jag vet, det känns alltid som att det tar evigheter. Det kan tyckas så, men det är nödvändigt för en fullständig laddning. Du har rätt. Jag borde inte skynda på processen. Exakt. Tålamod gör att batteriet kan återfå sin fulla kapacitet. Jag ska försöka ha tålamod och låta den ladda utan att kontrollera det med några minuters mellanrum. Det är en bra strategi. Det är bäst att låta det ladda ostyrt. Medan jag väntar kan jag fokusera på andra saker och hålla mig sysselsatt. Det är en bra idé. Det finns många saker du kan göra medan det laddas. Jag kunde läsa en bok eller komma ikapp med något arbete. Utmärkta val. Tiden går snabbt när du är engagerad i andra aktiviteter. Jag kanske till och med tar en kort promenad för att rensa mitt sinne. Det är ett underbart sätt att ladda dig själv medan din telefon laddas också. Visst, ibland glömmer vi vikten av att ladda oss själva. Absolut. Att ta pauser och ta hand om oss själva är viktigt för det allmänna välbefinnandet. Jag kommer att ha det i åtanke. Tålamod och egenvård går hand i hand. Det gör de verkligen. Båda är viktiga för ett balanserat och uppfyllande liv.
Jag börjar uppskatta värdet av tålamod och egenvård mer nu. Det är fantastiskt. Det är ett tankesätt som kommer att tjäna dig bra i olika aspekter av livet. Jag tror att du har rätt. Det är en lektion värd att lära sig. Definitivt. Och kom ihåg att precis som din telefon är du fulladdad och redo att gå. Tack för din uppmuntran, Anna. Dina ord är upplyftande. Du är välkommen, John. Vi behöver alla påminnelser om att ta hand om oss själva. Det är faktiskt lätt att förbise egenvård i vardagens hektiska liv. Det är därför det är viktigt att pössa och ladda när det behövs. Jag kommer att prioritera det från och med nu. Laddning är nödvändig för ett balanserat liv. Jag är glad att höra det. Glöm inte att utöka tålamod och egenvård till andra också. Du har rätt. Vi behöver alla förståelse och medkänsla. Absolut. Låt oss omfamna tålamod och ladda tillsammans. Jag är redo att göra just det. Tack för påminnelsen, Anna. Lektion 4. Kulturella skillnader. Punktlighet. Jag har bott i ett annat land ett tag nu och jag har märkt några intressanta kulturella skillnader. Det är fascinerande. Varje kultur har sina unika metoder. Vilka skillnader har du observerat? Nåväl, en skillnad jag har märkt är punktlighet. I min kultur är det mycket uppskattat att vara i tid. Ja, jag förstår. Punktlighet är verkligen en viktig aspekt i många kulturer. Hur är det med kulturen du befinner dig i just nu? Här verkar det som att det är mer acceptabelt att vara lite sent. Människor har en mer avslappnad inställning till tiden. Det är intressant. Det visar hur kulturella normer formar vår uppfattning om punktlighet. Ja, det har varit en anpassning för mig. Jag är van vid att vara snabb och förväntar mig detsamma från andra. Jag förstår hur det kan vara utmanande. Har du hittat några strategier att anpassa? Jag har lärt mig att vara mer flexibel med mina förväntningar och ge lite utrymme för kulturella skillnader. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att anpassa och förstå kulturella nyanser är viktigt när man bor utomlands. Absolut. Det handlar om att omfamna mångfald och lära från olika perspektiv. Verkligen. Det är en möjlighet att bredda våra horisonter och utmana våra egna kulturella fördomar. Jag har definitivt blivit mer öppensinnad genom den här upplevelsen. Det är underbart att höra. Kulturutbyte kan vara berikande och transformerande. Det är det verkligen. Jag har lärt mig att uppskatta skönheten i olika seder och traditioner. Det är en värdefull lektion. Det främjar förståelse och harmoni mellan olika samhällen. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att fira våra olikheter snarare än att låta dem splittra oss. Exakt. Vår värld blir en bättre plats när vi omfamnar kulturell mångfald. Jag är tacksam för denna möjlighet att fördjupa mig i en annan kultur. Och jag är säker på att de människor du interagerar med uppskattar din vilja att anpassa sig och förstå.
Jag hoppas det. Att bygga broar och främja kontakter är vad kulturutbyte handlar om. Du gör ett fantastiskt jobb, John. Fortsätt omfamna skillnaderna och lära av dem. Tack, Anna. Jag är fast besluten att fortsätta denna resa med kulturell utforskning. Jag tvivlar inte på att du kommer att trivas i denna tvärkulturella upplevelse. Din uppmuntran betyder mycket för mig. Tack för ditt stöd, Anna. Du är varmt välkommen, John. Kom ihåg att kulturell förståelse är en livslång process. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är en resa av tillväxt och uppskattning. Absolut. Fortsätt öva bra och njut av rikedomen i kulturell mångfald. Jag ska, Anna. Tack igen för dina insikter och uppmuntran. Lektion 5. Online shopping. Jag har letat efter ett par nya skor, men jag har inte hittat rätt än. Varför försöker du inte shoppa online? Du har fler alternativ att välja mellan. Det är en bra idé. Jag tror att jag ska kolla in några onlinebutiker för fler alternativ. Jättebra. Online shopping ger bekvämlighet och ett brett utbud av produkter. Jag har hört talas om fördelarna, men jag har inte provat det mycket. Några tips för en nybörjare som jag. Visst. För det första, se till att läsa produktbeskrivningar och kundrecensioner för korrekt information. Det är vettigt. Det är viktigt att veta vad jag köper och om andra är nöjda med det. Exakt. Det hjälper dig att fatta välgrundade beslut och undvika obehagliga överraskningar. Finns det några specifika onlinebutiker du rekommenderar för skor? Det finns många välrenommerade alternativ som Amazon, Zappos och Nikkes officiella webbplats. Jag ska kolla in dem. Vad sägs om dimensionering? Jag är lite orolig för att få rätt passform. De flesta onlinebutiker har storlekstabeller som ger mått för varje sko. Ta dina mått och jämför dem för att hitta rätt storlek. Det är till hjälp. Jag ska se till att mäta mina fötter noggrant innan jag köper. Bra idé. Det minskar risken för att behöva returnera eller byta skor. På tal om returer, tänk om skorna inte passar eller om jag inte gillar dem. Många onlinebutiker har flexibla returpolicyer. Kontrollera bara returriktlinjerna innan du gör ett köp. Det ger mig lite sinnesfrid. Det är bra att veta att jag har alternativ om saker inte fungerar. Absolut. Online shopping kan vara bekvämt, men det är viktigt att vara medveten om returpolicyer. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det några andra saker jag bör tänka på när jag handlar online? En sak att tänka på är webbplatsens säkerhet. Se till att den har en säker utcheckningsprocess och leta efter hänglåssymbolen i webbläsarens adressfält. Ja. Jag har hört talas om onlinebedrägerier. Det är viktigt att skydda min personliga och ekonomiska information. Definitivt. Håll dig till välrenommerade webbplatser och var försiktig med misstänkta länkar eller e-postmeddelanden. Jag ska vara försiktig.
Säkerhet är en prioritet, även i online-shoppingvärlden. Absolut. Med rätt försiktighetsåtgärder kan du njuta av bekvämligheten och mångfalden av online-shopping. Tack för alla tips, Anna. Jag känner mig mer säker nu att utforska onlinebutiker. Du är välkommen, John. Lycklig shopping. Hoppas du hittar det perfekta paret skor. Jag uppskattar ditt stöd. Jag meddelar dig när jag hittar rätt. Jag ser fram emot att höra om din framgång med online-shopping. Njut av processen. Jag ska, Anna. Tack igen för din vägledning och uppmuntran. Lektion 6. Kreativ färgning. Jag har funderat på att prova på att färga tyg. Har du någonsin gjort det, Anna? Ja, jag har. Det kan vara ett roligt och kreativt sätt att ge nytt liv till gamla kläder eller tyger. Det är precis vad jag letar efter. Kan du rekommendera en typ av färgämne som är lätt att använda? Ja, du kan använda flytande färgämne. Det är lättillgängligt och enkelt att arbeta med. Flytande färgämne låter bekvämt. Finns det olika färger att välja mellan? Absolut. Du hittar ett brett utbud av färger tillgängliga, så att du kan välja dina favoriter. Det är jättebra. Jag är glad att experimentera med olika nyanser och skapa unika mönster. Det är ett fantastiskt sätt att uttrycka din kreativitet. Du kan till och med blanda färger för att skapa anpassade nyanser. Att blanda färger låter intressant. Finns det några specifika tekniker jag borde känna till? Det finns olika tekniker du kan prova, som doppfärgning, slipfärgning eller till och med skapa mönster med penslar eller svampar. Wow, det finns så många möjligheter. Vilken teknik skulle du rekommendera för en nybörjare som jag? Slipsfärgning är en populär och nybörjarvänlig teknik. Det är lätt att uppnå levande och färgglada mönster. Det låter som en bra utgångspunkt. Jag ska ge slipfärgning ett försök. Några tips för att komma igång. Visst, börja med ett rent, fuktigt tyg och följ instruktionerna på färgförpackningen för bästa resultat. Förstod det. Jag kommer att se till att läsa och följa instruktionerna noggrant. Och kom ihåg att bära handskar för att skydda dina händer från att bli fläckiga. Säkerhet först. Jag ska se till att bära handskar och arbeta i ett välventilerat område. Det är viktigt. God ventilation hjälper till med färgningsprocessen och förhindrar stark lukt. Jag kommer att ha det i åtanke. Har du några andra tips för att uppnå livfulla färger? Förblötning av tyget i en blandning av vatten och vinäger kan hjälpa färgämnet att absorbera bättre och skapa mer intensiva färger. Vinäger, förstår. Jag ska se till att göra förblötläggningen innan färgning. Jättebra! Och glöm inte att skölja tyget noggrant efter färgning för att ta bort överflödigt färgämne. Grundlig sköljning. Kontrollera. Jag vill se till att färgerna förblir levande och inte blöder. Det är vägen att gå. Korrekt sköljning hjälper till att ställa in färgämnet och förhindra blödning. Tack för alla tips, Anna.
Jag känner mig mer säker nu att börja mitt färgningsprojekt. Du är välkommen, John. Njut av processen och ha kul att skapa dina unika mönster. Jag ska, Anna. Jag kan inte vänta med att se hur mitt tyg blir. Jag är upphetsad för dig. Kom ihåg att varje färgningsprojekt är en chans att släppa loss din kreativitet. Absolut. Jag är tacksam för detta kreativa utlopp. Tack igen för din vägledning, Anna. Det är ett nöje, John. Jag är här för att stödja dina kreativa ansträngningar. Lycklig färgning! Tack, Anna. Här är för att utforska världen av färgning och omfamna våra konstnärliga sidor. Lektion 7. Blender-shopping. Jag har letat efter en ny mixer. Jag vill ha en med flera hastigheter och några andra funktioner i åtanke. Det är jättebra. Att ha olika hastighetsalternativ kan göra det lättare att blanda olika ingredienser. Vilka andra funktioner överväger du? Jag är också intresserad av en mixer med pulsfunktion och en hållbar glasburk. Pulsfunktionen kan vara användbar för att uppnå en mer exakt blandning, och en glasburk är ett bra val för hållbarhet och enkel rengöring. Exakt. Jag har haft plastburkar tidigare och de tenderar att bli repade och färgade med tiden. Jag förstår. Glasburkar är i allmänhet mer motståndskraftiga mot repor och fläckar, och de behåller inte lukt. Det är viktigt för mig. Jag vill ha en mixer som håller och bibehåller sin prestanda. Absolut. Det är alltid klokt att investera i en kvalitetsmixer som uppfyller dina behov. Finns det några specifika märken eller modeller du rekommenderar? Det finns flera välrenommerade märken som Vitamix, Blendtec och KitchenAid som erbjuder blandare med flera hastigheter och andra funktioner. Jag har hört bra saker om dessa märken. Jag ska kolla in dem. Hur är det med motorkraften? Motoreffekten bestämmer mixerns prestanda. För mångsidig blandning, leta efter en mixer med högre watt. Det är vettigt. Jag vill ha en mixer som klarar både mjuka och hårda ingredienser. Blandare med högre effekt är i allmänhet mer kapabla att blanda hårda ingredienser som is eller frysta frukter. Bra att veta. Jag tycker om att göra smoothies med frysta frukter, så en kraftfull mixer är ett måste. Smoothies är ett bra sätt att införliva frukt och grönsaker i din kost. En kraftfull mixer gör processen mycket enklare. Absolut. Jag är glad att prova nya recept och experimentera med olika smaker. Det är andan. Med rätt mixer kommer dina möjligheter i köket att expandera. Jag kan inte vänta. Kostar blandare med flera hastigheter mer? Generellt sett tenderar blandare med fler funktioner och högre watt att vara dyrare. Det finns dock prisvärda alternativ som fortfarande erbjuder anständig prestanda. Jag kommer att ha det i åtanke. Budget är en faktor för mig, men jag vill också ha kvalitet. Det handlar om att hitta rätt balans. Tänk på dina behov och gör lite forskning för att hitta den bästa mixern inom din budget. Forskning är nyckeln.
Jag läser recensioner och jämför priser för att fatta ett välgrundat beslut. Det är ett smart tillvägagångssätt. Recensioner kan ge värdefulla insikter från andra användare. Tack för all information, Anna. Jag känner mig mer beredd nu att välja den perfekta mixern. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag hoppas att du hittar den perfekta mixern för dina behov. Jag uppskattar ditt stöd. Jag meddelar dig när jag har fattat mitt beslut. Se fram emot att höra om din nya mixer. Lycklig blandning och njut av dina kulinariska äventyr. Tack, Anna. Här är för att hitta den perfekta mixern och skapa läckra godsaker. Lektion 8. Budgetering för resor. Att planera en resa kan vara spännande, men utgifterna kan öka snabbt. Har du några tips för budgetering, Anna? Absolut, John. Ett sätt att spara pengar är att packa lätt och bara ta med viktiga föremål som kläder och toalettartiklar. Det är vettigt. Extra bagage kan leda till extra avgifter, och det är lättare att hantera med färre föremål. Exakt. Dessutom har du mer utrymme för souvenirer eller föremål du köper under din resa. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Har du några tips för att hitta prisvärda boenden? Ja, det finns flera alternativ. Du kan överväga att bo på budgethotell, vandrarhem eller till och med hyra rum eller lägenheter via onlineplattformar. Låter som bra alternativ. Det är viktigt att hitta en bekväm plats att bo utan att bryta banken. Absolut. Undersök och jämför priser för att hitta de bästa erbjudandena som passar din budget och dina preferenser. Forskning är nyckeln till att hitta prisvärda alternativ. Vad sägs om transport under resan? Beroende på destination kan kollektivtrafik som bussar eller tåg vara ett kostnadseffektivt sätt att ta sig runt. Det är en bra poäng. Det är ofta billigare än att hyra en bil eller ta taxi överallt. Dessutom kan promenader eller cykling vara ett bra sätt att utforska staden samtidigt som du sparar pengar på transport. Promenader och cykling låter som hälsosamma och budgetvänliga alternativ. Jag kommer att överväga dem också. Ett annat tips är att leta efter rabatterade attraktioner eller gratis aktiviteter i området du besöker. Det är en bra idé. Många städer erbjuder gratis vandringsturer eller rabatterade biljetter till museer och landmärken. Att utnyttja dessa möjligheter kan hjälpa dig att spara pengar medan du fortfarande njuter av de lokala attraktionerna. Jag kommer att se till att undersöka och planera framåt för att dra nytta av eventuella rabatter eller gratis aktiviteter. Det är en smart inställning, John. Att planera framåt kan hjälpa dig att få ut det mesta av din budget. Har du några andra budgettips för resenärer? Det är viktigt att sätta en daglig budget för måltider och hålla sig till den. Att äta på lokala matställen eller laga mat själv kan också spara pengar. Kloka råd. Att prova lokal mat är ett måste, men det är bra att balansera det med mer prisvärda alternativ. Absolut. Och glöm inte att hålla reda på dina utgifter under resan för att hålla dig inom din budget.
Att hålla ett register över utgifter är avgörande. Det hjälper dig att hålla koll på dina utgifter och göra justeringar om det behövs. Exakt. Att vara uppmärksam på dina utgifter kommer att säkerställa en roligare och stressfri resa. Tack för alla användbara tips, Anna. Jag känner mig mer säker nu när jag planerar min kommande resa. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Kom ihåg att budgetering inte innebär att kompromissa med upplevelser. Jag kommer att ha det i åtanke. Med noggrann planering kan jag ha en minnesvärd resa utan att bryta banken. Det är andan. Lyckliga resor, John, och njut av ditt äventyr. Tack, Anna. Här är budgetvänliga äventyr och skapa oförglömliga minnen. Lektion 9. Håll träningen rolig. Att hålla träningsrutinen spännande och utmanande kan ibland vara en kamp. Har du några tips, Anna? Jag håller med. Dessutom är det alltid trevligt att ha en mängd olika övningar för att hålla saker intressanta. En idé är att prova olika träningsklasser eller program. Det låter som ett bra sätt att blanda ihop saker. Att prova nya övningar kan hjälpa till att rikta in sig på olika muskelgrupper och förhindra tristess. Exakt. Det är också bra att sätta specifika mål för dina träningspass. Oavsett om det är att öka styrka, uthållighet eller flexibilitet, att ha ett mål kan hålla dig motiverad. Mål ger träningspass en känsla av syfte. Jag ska se till att sätta upp några mål att arbeta mot. Ett annat tips är att integrera musik i dina träningspass. Att skapa spellistor med optimistiska låtar kan öka din energi och göra träningen roligare. Musik är en kraftfull motivator. Jag kommer definitivt att prova det. Har du några rekommendationer för träningsappar eller online-resurser? Det finns många bra appar och webbplatser som erbjuder träningsrutiner och guidade övningar. Några populära inkluderar Nicke Träning Club, Fitbod och Yoga med Adrian. Jag ska kolla in dem. Att ha en strukturerad träningsplan kan ge vägledning och säkerställa en väl avrundad rutin. Absolut. Det är också viktigt att lyssna på din kropp och ge dig själv vilodagar för att återhämta sig och förhindra överansträngning. Vila och återhämtning är avgörande för att undvika skador. Jag kommer att se till att schemalägga regelbundna vilodagar i min träningsrutin. Det är en smart inställning, John. Det handlar om att hitta rätt balans mellan att trycka på dig själv och låta din kropp återhämta sig. Variation verkar vara nyckeln. Finns det några andra sätt att göra träningen mer spännande? Ja, du kan prova att träna med en vän eller gå med i gruppklasser. Att ha en träningskompis kan ge ansvar och göra upplevelsen roligare. Att träna med en vän låter som en rolig idé. Det kan också få tiden att gå snabbare. Definitivt. Du kan också utforska utomhusaktiviteter som vandring, cykling eller simning för att lägga till lite äventyr i din träningsrutin. Utomhusaktiviteter låter uppfriskande. Det är ett bra sätt att njuta av naturen samtidigt som du får ett bra träningspass. Och glöm inte att belöna dig själv för att nå milstolpar eller uppnå dina fitnessmål. Unna dig något du tycker om, som en massage eller en ny träningsdräkt. Belöningar är en bra motivator.
Jag kommer att ha det i åtanke och planera några välförtjänta godsaker längs vägen. Det är skälen, John. Njut av resan och ha kul med dina träningspass. Kom ihåg att hålla sig aktiv bör vara en glad upplevelse. Tack för värdefulla råd, Anna. Jag är glad att återuppliva min träningsrutin och göra det roligare. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Omfamna utmaningen och fortsätt driva dig själv. Du har det här. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Här är spännande och uppfyllande träningspass som tar fram det bästa i mig. Lektion 10. Nätverk för framgång. God morgon, Anna. Jag är glad att du kunde träffa mig idag. Jag ville prata om vikten av nätverkande i våra yrkesliv. God morgon, John. Nätverk är verkligen avgörande för karriärtillväxt och möjligheter. Att bygga anslutningar kan öppna dörrar till nya möjligheter. Absolut. Det handlar inte bara om vad du vet, utan vem du känner. Nätverk hjälper oss att utöka vår cirkel och lära av andras erfarenheter. Det stämmer. Att delta i branschevenemang och konferenser är ett utmärkt sätt att träffa likasinnade proffs och utbyta idéer. Konferenser ger värdefulla inlärningsmöjligheter och en chans att få kontakt med branschledare. Det är en investering i vår professionella utveckling. Ett annat sätt att nätverka är via onlineplattformar som LinkedIn. Det gör att vi kan bygga en professionell närvaro, få kontakt med kollegor och upptäcka nya lediga jobb. LinkedIn är ett kraftfullt verktyg för nätverkande. Det är ett virtuellt utrymme där vi kan visa upp våra färdigheter, delta i branschdiskussioner och få kontakt med potentiella arbetsgivare. Exakt. Det är viktigt att aktivt engagera sig med andra på LinkedIn genom att dela relevant innehåll, kommentera inlägg och delta i professionella grupper. Att samarbeta med andra visar vår kunskap och expertis. Det hjälper oss att skapa trovärdighet och bygga meningsfulla kontakter. Nätverk handlar inte bara om att ta. Det handlar också om att ge. Att stödja andra i deras professionella resor kan skapa varaktiga relationer. Det är en bra poäng, Anna. Att erbjuda hjälp, dela resurser och vara genuint intresserad av andras framgång kan stärka vårt nätverk. Absolut. Att bygga relationer baserade på förtroende och ömsesidigt stöd kan leda till samarbeten, mentorskapsmöjligheter och till och med jobbhänvisningar. Nätverkshändelser kan ibland kännas skrämmande. Har du några tips för att närma dig och få kontakt med nya människor? Förtroende är nyckeln. Närma dig andra med ett vänligt uppförande, presentera dig själv och visa genuint intresse för deras arbete eller erfarenheter. Aktivt lyssnande är också viktigt. Genom att lyssna uppmärksamt på andra kan vi förstå deras behov och hitta sätt att ge värde. Exakt. Att ställa öppna frågor och delta i meningsfulla samtal kan hjälpa oss att göra ett bestående intryck. Det är också fördelaktigt att följa upp med nya anslutningar efter nätverkshändelser. Att skicka ett personligt meddelande eller e-post visar ditt fortsatta intresse. Uppföljning är avgörande för att vårda relationer. Det håller konversationen igång och hjälper till att stärka anslutningen.
Nätverk är en pågående process. Det är viktigt att vara proaktiv och konsekvent söka möjligheter att utöka vårt nätverk. Absolut. Att bygga ett starkt nätverk tar tid och ansträngning, men fördelarna är värda det. Det kan öppna dörrar till nya karriäralternativ och personlig tillväxt. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Jag känner mig mer motiverad att investera tid och energi i nätverkande nu. Du är välkommen, John. Kom ihåg att nätverk är ett värdefullt verktyg i din professionella verktygslåda. Omfamna det och ta vara på de möjligheter som kommer din väg. Jag ska, Anna. Här är för att bygga meningsfulla kontakter och låsa upp nya möjligheter genom nätverk. Lektion 11. Förberedelsens kraft. Absolut. Förtroende kommer från att vara väl förberedd. När du är förberedd känner du dig mer lugn och redo att ta itu med alla utmaningar. Det är så sant, John. Förberedelser ger oss en solid grund att bygga vidare på. Det gör att vi kan närma oss situationer med en känsla av säkerhet. Ett sätt att förbereda sig är genom att göra grundlig forskning. Oavsett om det är för en presentation eller en jobbintervju, insamling av information är nyckeln. Forskning hjälper oss att förstå ämnet eller företaget bättre. Det gör att vi kan tala tryggt och visa vår kunskap. Tillsammans med forskning är övning viktigt. Att öva på dina presentations- eller intervjusvar kan hjälpa dig att känna dig mer bekväm och artikulerad. Övning bygger förtrogenhet och flit. Det gör att vi kan förfina vår leverans och se till att vi förmedlar våra tankar effektivt. En annan aspekt av förberedelserna är att sätta mål. Att tydligt definiera vad du vill uppnå hjälper dig att hålla dig fokuserad och motiverad. Mål ger riktning och syfte. De ger oss något att sträva efter och hjälper oss att mäta våra framsteg. Det är också viktigt att förutse potentiella utmaningar eller hinder. Genom att tänka framåt och ha beredskapsplaner kan vi hantera oväntade situationer med tillförsikt. Att vara förberedd för olika scenarier gör att vi kan anpassa oss och lösa problem effektivt. Det minskar ångest och ökar vårt självförtroende. Dessutom, att ta hand om dig själv fysiskt och mentalt bidrar till din övergripande beredskap. Att få tillräckligt med vila, äta bra och hantera stress är avgörande. Självvård förbises ofta men spelar en viktig roll i vår prestation. När vi mår bra fysiskt och mentalt kan vi visa oss som våra bästa jag. Absolut. Anna, att prioritera egenvård säkerställer att vi har energi och mental klarhet att ta itu med utmaningar direkt. Det är också bra att ha en checklista eller en att-göra-lista. Att organisera dina uppgifter och dela upp dem i hanterbara steg håller dig på rätt spår. En checklista hjälper dig att hålla dig organiserad och ger dig en känsla av prestation när du bockar av slutförda uppgifter. Det ökar ditt självförtroende på vägen. Slutligen, glöm inte att visualisera framgång. Mentalt öva positiva resultat kan hjälpa till att bygga självförtroende och minska prestationsångest. Att visualisera framgång hjälper till att skapa ett positivt tänkesätt. Det gör att vi kan se oss själva uppnå våra mål, vilket i sin tur ökar vårt förtroende. Förtroende kommer verkligen från att vara väl förberedd. Det är en kombination av kunskap, övning och att ta hand om oss själva.
Tack för den insiktsfulla diskussionen, Anna. Jag är inspirerad att prioritera förberedelser och omfamna det förtroende som följer med det. Du är välkommen, John. Kom ihåg att förberedelser är nyckeln till framgång i alla ansträngningar. Omfamna processen, och det kommer att löna sig på lång sikt. Jag ska, Anna. Här är att vara väl förberedd och självsäkert ta på oss vad som kommer vår väg. Lektion 12. Övervinna språkbarriärer. Det är smart. När du reser till ett främmande land, hade du några språkbarriärer att övervinna? Inte riktigt. De flesta talade engelska, vilket gjorde det lättare att kommunicera och navigera genom olika situationer. Det är tur. Att tala det lokala språket kan förbättra reseupplevelsen och hjälpa dig att få kontakt med kulturen och människorna. Absolut. Att lära sig några nyckelfraser på det lokala språket kan gå långt för att visa respekt och bygga rapport. Jag håller med. Även om du inte talar språket flytande, kan lokalbefolkningen uppskatta att försöka kommunicera på det lokala språket. Det visar att du är villig att gå ut ur din komfortzon och omfamna den lokala kulturen. Människor är ofta mer tålmodiga och hjälpsamma när de ser dig försöka. Det är sant. Det är viktigt att vara öppen och anpassningsbar när man möter språkbarriärer. Icke-verbal kommunikation kan också spela en viktig roll. Icke-verbala ledtrådar som gester, ansiktsuttryck och kroppsspråk kan hjälpa till att överbrygga klyftan när verbal kommunikation är utmanande. Absolut. Att uppmärksamma dessa ledtrådar och observera hur lokalbefolkningen interagerar kan ge värdefull insikt i deras kultur och seder. Ett annat användbart verktyg är översättningsappar eller frasböcker. De kan hjälpa dig att kommunicera grundläggande behov och förstå viktig information. Översättningsappar har kommit långt när det gäller att hjälpa resenärer. De kan hjälpa till med översättningar, uttal och till och med ge språkstöd i realtid. Det är alltid en bra idé att ha en reservplan om du stöter på språkbarriärer. Att till exempel ha viktiga adresser eller fraser nedskrivna kan vara praktiskt. Det är ett bra tips, Anna. Att ha en skriftlig referens kan hjälpa dig att navigera i kollektivtrafiken, hitta vägen runt eller be om vägbeskrivning. Dessutom, tveka inte att söka hjälp från lokalbefolkningen eller medresenärer som kanske är mer bekanta med språket. De flesta är villiga att hjälpa till om du frågar artigt. Det är sant. Att be om hjälp löser inte bara omedelbara språkbarriärer utan låter dig också få kontakt med andra och skapa minnesvärda upplevelser. Att omfamna utmaningarna med språkbarriärer kan leda till personlig tillväxt och en djupare förståelse för olika kulturer. Absolut. Att övervinna språkbarriärer när du reser utvidgar våra horisonter och lär oss vikten av att omfamna mångfald. Och det är inte bara begränsat till resor. I dagens globaliserade värld kan möjligheten att navigera i språkbarriärer i olika sammanhang öppna dörrar till nya möjligheter. Det är en bra poäng, Anna. Språkbarriärer bör inte avskräcka oss från att utforska och få kontakt med människor med olika bakgrunder. Verkligen. Omfamna utmaningen, vara öppensinnad och anstränga dig för att kommunicera. Du kommer att bli förvånad över de anslutningar du kan skapa.
Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Att övervinna språkbarriärer är en viktig färdighet för alla resenärer eller globala medborgare. Du är välkommen, John. Kom ihåg att med lite ansträngning och ett öppet hjärta kan du bryta igenom språkbarriärer och skapa meningsfulla kontakter. Jag ska, Anna. Här är för att omfamna mångfald och övervinna språkbarriärer vart vi än går. Lektion 13. Akta dig för minibarkostnader. Jag bodde nyligen på ett hotell och jag gjorde misstaget att anta att snacks i minibaren var gratis. Det kan vara ett dyrt misstag. Minibarartiklar är vanligtvis ganska dyra och de ingår inte i rumspriset. Ja, jag lärde mig det på den hårda vägen. Jag blev chockad när jag fick räkningen i kassan. Det är alltid en bra idé att kontrollera priserna innan du njuter av minibaren. Vissa hotell har till och med sensorer som automatiskt laddar dig när du tar bort ett objekt. Det är sant. Jag borde ha tittat närmare eller frågat hotellpersonalen om priserna i förväg. Det är en vanlig missuppfattning, särskilt för förstagångsresenärer. Minibarer kan vara frestande, men de kommer med en rejäl prislapp. Jag har definitivt lärt mig min lektion. Från och med nu tänker jag 2 gånger innan jag tar ett mellanmål från minibaren. Ett annat alternativ är att ta med egna snacks eller drycker. På så sätt kan du spara pengar och ha mer kontroll över vad du konsumerar. Det är ett bra förslag. Att planera framåt och ha lite snacks hemifrån kan hjälpa till att tillfredsställa begäret utan att bryta banken. Kom också ihåg att dubbelkolla hotellets policy för att ta med mat och dryck utanför. Vissa platser har begränsningar eller tar ut korkavgifter. Det är en bra poäng. Det är viktigt att respektera hotellets regler och undvika extra avgifter eller olägenheter. Ett annat tips är att utforska närliggande närbutiker eller lokala marknader. Du kan ofta hitta en mängd olika snacks och drycker till mer överkomliga priser. Det är en smart idé. Det är ett bra sätt att uppleva den lokala kulturen och stödja lokala företag. Absolut. Dessutom har du möjlighet att prova unika snacks eller drycker som kanske inte finns i hotellets minibar. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke för mina framtida resor. Det handlar om att vara medveten om utgifter och göra välgrundade val. Att vara medveten om potentiella extra kostnader, som minibarutgifter, är avgörande för att hantera din resebudget effektivt. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips, Anna. Jag är säker på att många resenärer kommer att dra nytta av att vara mer försiktiga med minibarfrestelser. Du är välkommen, John. Det är alltid ett nöje att dela insikter som kan hjälpa andra att få en roligare och budgetvänlig reseupplevelse. Jag uppskattar det, Anna. Här är att vara uppmärksam på våra utgifter och undvika dyra minibaröverraskningar. Lektion 14. Pendlande konversationer. Hur lång är din pendling till jobbet, Anna? Det är ungefär 30 minuter i genomsnitt. Jag bor relativt nära min arbetsplats, så det är inte så illa. Det är jättebra. En kortare pendling kan spara tid och göra dina morgnar mindre stressande. Absolut.
Jag tycker om att ha lite extra tid på morgonen för att koppla av eller göra saker jag tycker om innan jag börjar min arbetsdag. Jag kan förstå det. En kortare pendling möjliggör en smidigare övergång mellan hem och arbetsliv. Ja, det hjälper mig att upprätthålla en bättre balans mellan arbete och privatliv. Jag har mer tid för hobbyer, träning eller umgås med nära och kära. Det är fantastiskt. En kortare pendling kan positivt påverka ditt allmänna välbefinnande och lycka. Å andra sidan känner jag några människor som har mycket längre pendlar. Det kan vara ganska utmanande för dem. Långa pendlingar kan vara tuffa, verkligen. Att spendera timmar på vägen varje dag kan vara fysiskt och mentalt dränerande. Absolut. Det är viktigt att hitta sätt att få ut det mesta av långa pendlingar, som att lyssna på ljudböcker eller poddar. Det är ett bra förslag. Att använda pendlingstiden för personlig tillväxt eller lära sig något nytt kan göra det mer uthärdligt. Vissa människor använder också tiden för att komma ikapp med jobbmail eller planera sin dag framåt. Det kan hjälpa dem att känna sig mer organiserade. Det är sant. Att använda pendlingstiden produktivt kan ge en känsla av prestation och få resan att kännas värdefull. Ett annat alternativ är att använda kollektivtrafik om det finns. Det låter dig koppla av, läsa en bok eller till och med ta en tupplur under pendlingen. Kollektivtrafik kan vara ett bekvämt och hållbart val, särskilt i livliga stadsområden. Absolut. Det bidrar till att minska trafikstockningar och har en positiv inverkan på miljön. För dem med långa pendlar kan samåkning eller ridesharning också vara ett genomförbart alternativ. Det kan göra resan mer social och kostnadseffektiv. Det stämmer. Att dela pendlingen med andra kan göra att det känns mindre ensamt och skapa möjligheter till intressanta samtal. Verkligen. Det är alltid trevligt att ha lite sällskap under pendlingen och skapa nya kontakter längs vägen. Sammantaget, oavsett om din pendling är kort eller lång, kan hitta sätt att göra det roligare eller mer produktivt förbättra din dagliga rutin avsevärt. Det är ett bra perspektiv, Anna. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig och få ut det mesta av tiden du spenderar på att pendla. Exakt. Med ett positivt tänkesätt och lite kreativitet kan vi förvandla våra pendlingar till värdefulla stunder i vår dag. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Pendlingssamtal påminner oss om att få ut det mesta av vår resa, oavsett längd. Lektion 15. Spikar tajmingen. Du har tagit på dig så många projekt framgångsrikt, Anna. Jag är imponerad. Vad sägs om timing? När ska jag ta upp det? Timing är avgörande, John. Det är viktigt att välja rätt ögonblick för att diskutera ett ämne eller ta upp en känslig fråga. Jag håller med. Jag oroar mig ofta för att ta upp saker vid fel tidpunkt och orsaka missförstånd eller spänningar. En nyckelfaktor att tänka på är den andra personens tillgänglighet och mottaglighet. Hitta en tid när de är öppna och uppmärksamma. Det är vettigt. Det är viktigt att mäta deras humör och se till att de inte är upptagna eller har bråttom. Exakt. En lugn och avslappnad miljö kan främja bättre kommunikation och förståelse.
Ska jag schemalägga en viss tid för att prata? Eller är det bättre att ta tillfället när det känns rätt? Det beror på situationen, John. Om det är en viktig fråga kan schemaläggning av en dedikerad tid säkerställa att båda parter är fullt närvarande. Jag förstår. På så sätt kan vi avsätta tillräckligt med tid för att diskutera ämnet grundligt utan att känna oss rusade. Å andra sidan, om det är en mer avslappnad eller spontan konversation, kan det fungera bra att ta tag i ögonblicket. Så det handlar om att hitta balansen mellan att ha en planerad diskussion och att vara öppen för improviserade samtal. Ja, flexibilitet är nyckeln. Ibland uppstår oväntade möjligheter, och det är viktigt att anpassa sig till situationen. Vad händer om jag är osäker på rätt timing? Ska jag vänta eller ta initiativ för att starta konversationen? Lita på dina instinkter, John. Om det är en viktig fråga som måste åtgärdas är det bättre att inte försena det för länge. Jag förstår. Förhalning kan ibland göra situationen mer komplicerad. Det är bättre att ta itu med det för snarare än senare. Det stämmer. Men om det är en mindre brådskande fråga kan du observera situationen och vänta på ett mer lämpligt ögonblick. Jag kommer att ha det i åtanke. Det handlar om att vara medveten om omständigheterna och välja den bästa tidpunkten för effektiv kommunikation. Exakt. Timing kan i hög grad påverka resultatet av en konversation och den övergripande dynamiken mellan individer. Tack för din vägledning, Anna. Jag känner mig mer säker nu när jag navigerar i timingens krångligheter. Du är välkommen, John. Kom ihåg att övning och erfarenhet också hjälper dig att utveckla en bättre känsla av timing. Jag uppskattar ditt stöd och råd, Anna. Här är för att behärska konsten att perfekt timing i våra samtal. Lektion 16. Strategi för butiksval. När det gäller olika butiker, Anna, har du några råd? I så fall, vilka faktorer bör vi ta hänsyn till? Absolut, John. När du väljer en butik är det viktigt att ta hänsyn till faktorer som pris, kvalitet, bekvämlighet och kundservice. Priset är definitivt en viktig faktor. Vi vill alla hitta de bästa erbjudandena och spara pengar. Ja, men det är också viktigt att balansera pris med kvalitet. Ibland är det värt att betala lite mer för bättre kvalitet på lång sikt. Det är sant. Kvalitetsprodukter tenderar att hålla längre och ge en bättre helhetsupplevelse. Bekvämlighet är en annan avgörande faktor. Det är bra att välja en butik som är lättillgänglig och erbjuder en mängd olika produkter. Jag håller med. Att ha en butik i närheten kan spara tid och ansträngning, särskilt för vardagliga väsentligheter. Tänk dessutom på butikens kundservice. Vänlig och kunnig personal kan göra en betydande skillnad i din shoppingupplevelse. Bra kundservice kan förbättra vår totala tillfredsställelse och göra oss mer benägna att återvända till butiken. En annan aspekt att tänka på är butikens rykte. Att läsa recensioner eller be om rekommendationer kan ge värdefulla insikter. Det är en bra poäng. Att lära av andras erfarenheter kan hjälpa oss att fatta välgrundade beslut.
Tänk dessutom på butikens policyer, till exempel retur- eller utbytespolicyer. Det är bra att känna till deras villkor innan du gör ett köp. Det är sant. Att ha en flexibel och kundvänlig returpolicy kan ge oss sinnesfrid när vi gör ett köp. Slutligen, tänk på butikens värderingar och etik. Att stödja företag med ansvarsfulla metoder överensstämmer med våra egna värderingar. Absolut. Det är viktigt att välja butiker som prioriterar hållbarhet, rättvis handel och etisk inköp när det är möjligt. Sammanfattningsvis, när du väljer en butik, överväga faktorer som pris, kvalitet, bekvämlighet, kundservice, rykte, policyer och värderingar. Tack för det omfattande rådet, Anna. Att ta hänsyn till dessa faktorer hjälper mig att göra bättre butiksval. Du är välkommen, John. Kom ihåg att det handlar om att hitta butiker som passar dina behov och värderingar. Jag uppskattar din vägledning. Här är för att fatta välgrundade beslut och njuta av våra shoppingupplevelser. Lektion 17. Kul med lurviga vänner. Att ha en hund är en bra idé, tycker du inte? De är underbara följeslagare. Absolut. Hundar är lojala, kärleksfulla och ger så mycket glädje i våra liv. Jag har funderat på att skaffa en. Vad sägs om den här med en lockig kappa? Det ser bedårande ut. Åh, ja. Den rasen är känd för sin charmiga personlighet och låga päls. Det är perfekt. Jag föredrar en hund som inte fäller för mycket för att hålla mitt hem rent. Förståeligt. Hundar med lågavfallande päls är ett utmärkt val för personer med allergier eller de som föredrar mindre hår runt huset. Jag har också hört att denna ras är intelligent och lätt att träna. Det är ett stort plus. Definitivt. Intelligenta raser kan snabbt plocka upp kommandon och göra träningspass roliga. Jag är glad över tanken på att träna en hund. Det skulle vara kul att lära dem tricks och lydnad. Det är en givande upplevelse, John. Träning stärker inte bara bandet mellan dig och din hund utan säkerställer också deras säkerhet och välbefinnande. Jag kan föreställa mig glädjen att komma hem till en viftande svans och en lurvig vän som är ivrig att leka. Hundar är otroligt tillgivna och trivs med mänskligt sällskap. De kommer att bli överlyckliga att se dig varje dag. Jag är redo för ansvaret som följer med att äga en hund. Regelbunden träning, skötsel och sjukvård är alla viktiga, eller hur? Absolut. Hundar behöver fysisk aktivitet, regelbunden trimning för att hålla pälsen frisk och rutinmässig veterinärvård för att säkerställa deras välbefinnande. Jag är fast besluten att tillhandahålla ett kärleksfullt och omtänksamt hem för en hund. De förtjänar all kärlek och uppmärksamhet vi kan ge. Det är underbart, John. Hundar ger så mycket lycka och blir en integrerad del av våra familjer. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Här är glädjen och sällskapet som hundar ger in i våra liv. Lektion 18. Tidlös stil med ringörhängen. Stilar som alltid efterfrågas är perfekta, tycker du inte?
Jag gillar hur ringerhängen kan lägga till en touch av elegans till vilken outfit som helst. Absolut. Hoop-örhängen är mångsidiga och har varit en stapelvara i moden i årtionden. De finns i olika storlekar och mönster, vilket gör det enkelt att hitta det perfekta paret för alla tillfällen. Det stämmer. Oavsett om du föredrar små, känsliga ringar för vardagskläder eller stora, statementringar för en speciell händelse, finns det en stil för alla. Vilket material tycker du är bäst för ringerhängen? Guld, silver eller något annat? Det beror på personliga preferenser och önskad estetik. Guld och silver är tidlösa val, men andra material som roseguld eller rostfritt stål kan också vara fashionabla. Jag förstår. Så det handlar om att välja ett material som passar din stil och matchar dina andra tillbehör. Exakt. Att samordna dina örhängen med ditt halsband eller armband kan skapa en sammanhängande och polerad look. Finns det några riktlinjer för att välja rätt storlek på örhängen? Det är subjektivt, John. Mindre bågar kan ge ett subtilt, diskret utseende, medan större bågar kan göra ett djärvt uttalande. Jag antar att det också beror på formen på ditt ansikte och din personliga stil. Ja, det är sant. Att experimentera med olika storlekar kan hjälpa dig att hitta de ringerhängen som bäst smickrar dina funktioner. Jag har sett några ringerhängen med invecklade mönster eller utsmyckningar. Vad tycker du om dessa? De kan vara ett bra sätt att lägga till visuellt intresse och unikhet till dina örhängen. Allt beror på din stil och tillfälle. Det är vettigt. Hoop-örhängen med invecklade detaljer kan vara en konversationsstartare och ett sätt att visa upp din personlighet. Absolut. Moden handlar om självuttryck, och örhängen ger en fantastisk möjlighet till det. Jag är glad att utforska olika stilar av ringerhängen och experimentera med mitt utseende. Det är själen, John. Ha kul att upptäcka de oändliga möjligheterna med ringerhängen. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Anna, här är det dags att omfamna tidlös stil med ringerhängen.